Då gick jag in på ett café och ville ha en muffins. Utan russin och utan choklad, en vanlig jävla muffins. Hade de det? Nej, för de hade bara mackor med pastej. Och en liten svettig fralla med fisk och remoulad. Jag brukar vara i god balans, gör inga stora scener. Men så trodde jag att kaféer fanns som inte hade muffins. Fattar ni det? Nej, för ni käkar bara mackor med pastej. Och kan inte förstå en riktigt ledsen människa. Varför finns det ugnar och varför finns det plåtar och varför finns det formar? När ni vågar baka en fluffig liten kaka som jag och sen kan äta när jag vill ha en fika. En enkel fråga ställde jag till den lilla expediten. Om du stått här och inte jag, skulle du då bli besviken? Men hon svarade, nej, jag skulle ta en macka med pastej. Hålla käften, ta en tidning och sätta mig. Jag hade fått en kombatant, jag ville inte ge mig. Så jag sa min lilla smörgåstant, vad kul det är att se dig. Menar jag det? Nej, du är alltid en tygen jäkla tjej. Du kanske själv skulle in i ugnen och bli pastej. Varför finns det ugnar och varför finns det plåtar och varför finns det formar? Men ingen vågar baka en fluffig liten kaka som jag och sen kan äta